Vi kan ju konstatera att om några timmar så händer det stora saker i Oslo. För då så får vi dagens stora tillkännagivande förstås vem som får Nobels fredspris. Ska vi titta på hur det såg ut i fjol? Ja. Här ser vi. Det är den tunisiska nationella kvartetten för dialog som fick Nobelpriset. Mm, och välkommen Parul Sharma, du är människorättsjurist och har bra koll på vilka kandidater som kan komma i fråga. Till exempel vilka? Jag tror ju att Angela Merkel har väldigt goda chanser att få fredspriset i år. Och det är faktiskt lite high time att en kvinna i tuff politik så att säga, får fokus. Och så som hon har kämpat. Det är så pass att jag nästan tycker att EU, som i min mening inte förtjänade priset, kan skicka sitt till Angela. EU fick ju för några år sedan, och det har ju blivit omdiskuterat att just de fick fredspriset. Mm. Och när det gäller Angela Merkel, då är det förstås hennes engagemang för flyktingarna. Ja, hon har ju överlag demokrati och fredsfrågor och mänskliga rättigheter. Hon har väldigt klara värderingar som faktiskt matchar Nobels fredspris, i min mening. Men min förhoppning i hjärtat, för det måste man ju också ha, är ju att de vita hjälmarna får fredspriset. Ja, de syriska räddningsarbetarna. Precis, räddningstjänsten. Mm. Precis så. För att de har ju ihärdigt kämpat för att, så att säga, upprätthålla någon typ av rättvisa för de drabbade under flera år. Ja, vilket arbete. Vilket arbete. Ja. Mm. Och sen kan man ju bli väldigt förundrad under årens gång sedan 1901 att inte fler reportrar och journalister har fått priset. Som ändå står för och förmedlar hoten mot demokrati och mot fred. De har andra priser, kanske man tänker. Påven Franciscus har ju också dykt upp som en lågoddsare. Hur ser du på det? Kan Dalai Lama få, så antar jag att påven Franciscus också kan få. Men i min värld är det lite skillnad i liksom fredsinsatserna från Dalai Lamas sida och påven Franciscus. Men allt kan hända. Kan Obama få det så tidigt som han fick det, så kan påven också få det. Det är alltid diskussion när, så att säga, med fredspris, för att de kan ju få ett eftermäle som kanske visade sig inte vara särskilt fridsamt. Så att Nej, säga. Precis så. Men vad tycker du är viktigt när man väljer? Det är ju inte att kämpa för mänskliga rättigheter, demokrati och fred är ju en process, en kamp där vi inte alltid tydligt kan se resultat. Så att jag uppskattar att man så att säga, ger kampen och processen priset och kanske inte resultatet. Men jag tror att det är oerhört viktigt att på något sätt... Jag anser inte att Nobels fredspris är urvattnat på något sätt. Utan jag anser att det måste, för att inte bli det, för att det riskerar att bli det i som det ser ut idag, att det är viktigt att lyfta individers kamp för bevarandet av fred och mänskliga rättigheter och demokrati. Så att jag hoppas att fler individer som Malala och Lars Setiarti som fick det sist då, faktiskt får fredspriset. Om man tittar på de här tidigare pristagarna då, som Barack Obama fick ju nästan på en gång. Han hann väl inte sitta ett år en gång. Var det bra? Det förstod, var det bra? Jag förstod inte det riktigt, varför han fick det, för vad. Obama hade ju en väldigt hög svansföring kring Guantanamo till exempel, att han skulle stänga ner och sådär. Still going strong. Så att, jag kan väl tycka att Obama och EU är väl såna här lite mer ifrågasatta priser. Ska det vara mer lång och trogen tjänst om man ser, så att man ska visa att över tid att man jobbar med frågorna? I så fall skulle inte Malala fått den om det var lång och trogen tjänst. Det är sant. Ja. Det är sant. Men det ska vara angeläget. Jag skulle gärna vilja se barnrättsorganisationer också. Nu kanske inte det kommer att hända, i och med att Malala också förknippas med barnens rättigheter. Men barnrättsorganisationer saknas ju också sedan 1901 i listan. Ja, hur skulle du får ju chansen här beskriva sakernas tillstånd. Å ena sidan så har vi ju en värld där många värden förbättras. Allt fler människor har kommit ur extrem fattigdom och så vidare. Och så vidare. Å andra sidan 60 miljoner dryga människor på flykt och många krigs- och orosområden. Ja. Var befinner vi oss just nu? Vi har en orolig värld, utan tvekan. Dels alla krig som pågår just nu. Jag tror att det vi behöver lyfta, och det är därför jag säger det, att vi måste ta tillbaka frågan lite på den här medmänskliga kampen.
För det är ju den som behöver lyftas. Det finns ju också, det kan vi inte sticka under stolen med, en slags politisk depression globalt idag. Alltså man har inte riktigt tilltro till sina ledare. Då måste vi få tilltro till medmänniskan. Och jag tror att det är oerhört viktigt med ett sånt här pris, att vi lyfter det. Mm. Tilltro till medmänniskan. Vilket bra slutord. Tack så mycket för att du kom hit. Klockan 11 lyssnar vi verkligen på det här. Ja, jag håller tummarna. Ja, tack så mycket.